Mm. är du rädd av sånt här, nu när vi om krig och sånt där? Ja. Alltså hur påverkar sånt dig? Ja men jag, alltså jag kan tyvärr inte, alltså om jag börjar gå in i den, i det mörka hålet. Nu. Nej men då kommer jag spirala, alltså ja, då kommer jag... det vara liksom som pandemin när alla gick och köpte tå, papper och bönor. Men hur gör du? Välkomna till det första avsnittet på 2024! Ja, alltså 2024 här och vi är tillbaka, otroligt! Det känns som att det har varit en, en lång julledighet. Ja. Men På något vis känns det som att det var länge sedan vi satt här. Faktiskt, det var mm. det. Vi har ju varit iväg i Umeå på jo. jul. Ja. Väldigt mysigt, väldigt lugnt och stilla. Mm. Inte så kallt. Nej det blev ju typ minus 40 när vi drog. Ja. Så att, det var ganska rimligt. Det, det var här, minus 10 när vi var där. Ja, så att, typ som det här. Ja. här. Um, sen så var vi i Västerås och firade nyår med min familj, mm. vilket var också väldigt lugnt men kul. Ja, vi kör um, ju alltid familje... Vi kör ju aldrig några hemvändare, inget fara på någon super supersen nyårsfest. Vi kör ju alltid hårt med familjerna. Hårt, vet inte om vi ska. Nej men så alltså hårt, vi kör all in med dem. Vissa ja. är ju först med sin familj och sen kanske dra på någon sån här typ annan fest. Men mm. vi gör ju inte det. Nej det gör vi inte. Mm. Så att istället, så det känns som att vi tog i kapp för våra lugna, inom situationssäcken, eh, nyår mm. nu veckan efter. Ja. Eh, för då vi, var vi var ute i helgen. Ja. Fredag och lördag. Ja. Fast du, för vi sov hos Petter, Egnefors. Ja. Eh, och du sov ju, du, vi var ute fredag ja. sent som satan. Vissa senare än andra. Mm. Sen dagen efter då hade ni någon spelkväll grabbar. Mm. Så att eh, ni började dricka tidigt. <laughs> ja, och hade mantlar på sig. Ja. Alltså det var verkligen sex vuxna män med mantlar. ja Och brädspel yep. och öl. Ja. Och, och det... Och, ni älskade det. Ja. Oh. Uh, men då gick du och la dig. Ja, oh, jag gick och la mig runt elva ja men, oh, men runt 11 tiden tror jag. Ja. Oh. Uh, nej men jag var så helma knäckt. Alltså, problemet var ju att jag ångrar mig djupt, vi skulle ju inte ens ha gått ut egentligen dagen innan och framförallt inte varit ute där sent. För att det där spelet som vi spelar det tar liksom 6-8 timmar. Minst. Och tänkte att det tar, det, tar, det tar, man dricker ju öl under hela tiden också. <laughs> så jag tänkte att, och det är, liksom, det är miljontals olika regler. Och för varje timme som går för varje öl som knäpps så blir efterföljande timme ännu mer långsam. Ja. Eftersom att det är så mycket regler och man måste komma ihåg så mycket. Men vad som hände, jag orkade ju hela spelet men sen alltså, jag, jag hade ju inte ätit någonting. Mm. Alltså jag hade inte ätit, jag hade, jo vi åt middag på fredag Jaja. men annars, sen nästa åt jag ingenting. Nej, det fanns ju mat. Men du bara tog inte det. det. Nej precis, det fanns korv. Eh, ja, det men, fanns ju också massa snacks och sådant. jag vet. Alltså, men jag, jag, kan, jag har aldrig varit en stor snacksare. Jag kan inte nej. äta med... Chark, alltså det kan du ju äta Jo, men jag äter aldrig mätt på det. Jag äter typ en, sen far att göra något annat Jag vet inte. Men så att okay, det på grund av sömnbrist på grund av alkohol gjorde att jag bara så fattade ett ändå ett, ett väldigt vuxet beslut mm. eh, För jag, jag visste ju att så här, jag skulle kunna bita i det sura och bara gå ut mm. Men då hade jag, alltså då hade, jag hade aldrig Då hade du fått en fylla? Nej, jag hade aldrig kommit hem Men det är också kul för att sen när vi väl kommer hem, för ja. jag gick ju utan de grabbarna ja. Um, så, och vi kommer hem och så sitter jag och Petter upp och vaknar och bara pratar. Och så kommer du upp och när jag säger att jag aldrig i hela mitt liv känt att du är nästan liknande en zombie. Ja. På grund av dina alltså, mörka ringar under ögonen. Jag ingenting. <laughs> alltså, du blev ju rädd, du började ju tänka ja, att vi ska ringa ambulansen. Jag tänkte att nu håller jag på att ja. jag, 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 jag Håller jag på att dö? För att jag skulle, jag alltså, så här. jag gick och la mig. Jag somnade aldrig. Nej. Alltså jag var vaken från 11.00 när jag gick och la mig till 11.00 på, dag på dagen. Alltså. Jag kommer ihåg varenda timma har placerat, oh. jag, jag försökte sova, gick inte. Ja, men jag vet så hur det, det känns när, jag... när man bara ligger och så här, man blundar. Ja, men det var vid, det var tortyr. Men man vet om att man typ någonstans är medveten, men sen så är man inte helt liksom, inte att man ligger med öppna ögon och helt vaken. Nej, nej, nej men precis, men du, du jag, jag känner när jag hade då kommit upp, då hade ni kommit hem, då var klockan bara ja. ah. 5-6. Då i teorin borde jag ha fått en 6-7 timmars sömn. Mm. Och därför borde jag inte ha såna påsar Kommer du upp, ja, det känns ju som att jag inte har sovit för fem öre och jag har ju inte det Så jag har ju bara, bara sånna jävla, Alltså jag vet inte vad man ska beskriva det som Det är typ, ja men alltså två gigantiska tepåsar som bara hänger under mina ögon och jag känner ju bara så här jag kan ju knappt gå ordentligt Och så, det sjukaste, kroppen är så jävla dålig, varför har jag ingen aptit? Jag är nej, jag inte jag hungrig inte. Nej, ja. Jag borde vara hungrig för jag inte ätit någonting men kroppen bara, nej jag vill, jag vill gå och sova och så bara nej, du vill ändå inte sova för du somnar ju inte kroppjäveln <laughs> Så att, nej äh, men det var tortyr och jag ska aldrig mer, det här är sista gången Jag kommer aldrig mer vara uppe länge Alltså det, förlåt jag är så trött på att vara uppe länge Och vem var det som sa att nu åker jo, vi det, är hem? Ja men jag ska inte ens, jag vill inte ens vara uppe till fyra, jag vill inte ens vara uppe till, alltså du var ändå, när drog du hem? Du drog hem fyra, fyra. Det är för mycket! Oh. Två, jag, för Ed Sheeran säger 'Nothing good happens after two' Va fan! han har sagt det här hundra gånger till mig! Och så vi planerar liksom en festresa i maj just nu jag, jag kommer inte, jag kommer inte vara uppe, jag kommer gå och lägga mig då, då får ni vara uppe För jag, kommer, jag inser att det är så mycket mer värt att vara pigg men, men, alltså jag, Åh jag längtar, nästa gång vi är ute då kommer jag spela in Kristian och säga Nej vi stannar och så kommer ni få höra hur det här är det han säger Sen kommer han göra något helt annat Nej om du, om, du, om jag säger såhär, ska vi gå hem? Då säger du såhär, jo vi går hem Då kommer jag bara gå nej, hem alltså Nej nej nej, nej. Det, kommer, det var ju det du inte gjorde! Jo jo men det, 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 var, ju, det var ju något dumt beslut alltså, ja. jag, vanligtvis, nu för tiden brukar jag ju gå vi brukar ju bara säga nu går vi hem Jo vi är Ja Vid två, tre mm. Förra gången när jag gick hem vid tre så kom du också hem vid sju När fan var det? Är. När jag hittade dig i sängen eh, helt avslagen med vanlig bara gräddfil på sängbordet Nej jag kommer inte att se ihåg det, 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 var, det var nog inte klockan sju <laughs> Jo det var det <laughs> ja. ja men faktum är att det finns, det är aldrig någon gång jag har vaknat <laughs> och försvarat de här kvällarna Petter han försvarar ju det här Faktum <laughs> Petter han försvarar ju sånt här, han kan ju på riktigt, han är ju som en jävla maskin Ja han mår toppen, ja, må toppen Ja han ser alltid såhär, vad mår Jag mår toppen! kanon! Så att jag menar jag är bara inte av det virket, så att jag, jag, jag behöver sömn, mat Och det tror, också, det tror jag Men är du att, måste vara, du jag måste själv inte... bli bättre på det, alltså Såklart. ingen kan ju tvinga dig ja, För nej. alla var ju på dig att du så... skulle äta mat Ja men fan jag tryckte tre jävla korvar, det räckte inte. Och sen försvann aptiten av någon jävla anledning. Eh, jag tror problemet för mig, är att eftersom jag är så intensiv på sådana här fester, alltså jag måste, jag måste tänka på det där, annars ja. så blir inte jag mig själv. Exakt. Eh, så, att, så att det är verkligen, eh, ja, vad ska man säga, man är 34 år, man lär sig väl aldrig. Men eh, jag tycker, jag är, är nöjd över att jag gick och jag ah, okay. Jag är nöjd i alla fall att jag inte följer med ut, jag är nöjd mm. att jag la mig och bara, nej jag skiter i det här, jag ba, jag spelar en det spelar roll, det här blir bra för mig, här lägger jag ner, här viker jag ner, jag ner åren. Ja men jag var stolt över dig. Ja. Verkligen. Hallå, du, va, blir du rädd av sånt här, nu snackar om krig och sånt där? Ja. Alltså hur påverkar sånt dig? Ja men jag, alltså, jag kan tyvärr inte, alltså, om jag börjar gå in i, den, i det mörka hålet nu. Nej men då kommer jag spirala. Alltså, ja, men då kommer det är... vara liksom som pandemin när alla gick och köpte toa, papper och bönor. Men hur gör du? Alltså, går du bara runt, alltså, äh, far du runt och, förneka, och liksom... Förneka, förneka, förneka. Ah. Hur, alltså, hur tänker du när du på, förnekar? Skygglappar på. Jag tänker, jag ska åka iväg på semester snart. Vilken <laughs> väska ska jag köpa då? Ah, ah, ja du, äh... du går in i liksom din happy world. Ja. <laughs> <laughs> men du, ja, du gör verkligen det. Ja, ja. Jag inser att du för att antingen säger du så här, 'Kristan, tyst, jag kan, vi kan inte prata om det där' Eller så säger du ingenting och du bara mm. ignorerar <laughs> ja. Du liksom ställer inga frågor bara 'Kristan, vad tänker du kring det här?' Men gå till mitt happy place ja, du går mind. Mitt, jag, jag gör ju inte det, jag nej. måste ju analysera och börja tänka sig, 'Vad hade jag gjort om det blev krig?' Bla, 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 bla. Men du, du resonerar inte så nej. Nej, men, nej, men, nej Men jag vill bara fråga då, hur hade en sån som du hanterat om det faktiskt blir krig? Hade ja du nej, fortfarande hade ju varit i ditt vipp... happy place? Ja ja, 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 ja. Och så hade jag coola vippen först av alla. Men Det är kanske runt du inte hade sen. gjort. Jo, jo men, för jag kommer och... ju liksom gå runt på gatan och bara du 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 vilken men, butik ska vi gå in i idag? Och så kommer det inte finnas något och så bombas jag och så dör jag. <laughs> det, här, det här är dit din hjärna går alltså? Ja. ja. Men, men vad tror du att det kommer bli i krig då eller? Men vad säger din, vad säger din samhällsvetenskapshjärna? <skratt> nej, Nej. <laughs> Du tror inte att det kommer bli grejer? Nej. Nej, men, och det är för att du inte vill tro det? är Exakt. För att din samlade bedömning av ja, fakta? Ja men för att om jag går in i att, om jag börjar öppna upp möjligheten så kommer det säkert hända och då kommer det vara så här... vill vi verkligen manifestera det här? Ja, du, tro, du, börjar, du, känner, <laughs> ja, du börjar direkt med manifesting. Men kan du rent av känna att du blir liksom, mår sämre när du <laughs> hör sånt? här... såklart. Ja. Men jag, alltså, kan du känna rädds, att du rent man... är på väg att börja gråta? Nej, men Nej. snarare att räds... Nej jag trodde ju det är ju den här ångesten som kommer över en och att det handlar om att jag kan få en panikångestattack och tro att jag håller på att dö. Ja, på grund av att det A kanske... Av alla katastroftankar A som kommer att slå igång såklart. A jag tänkte på det, jag, är ju, jag läste ju om det här totalförsvarsplikten, för att förklara det för mina vänner igår Det här är grovt förenklat, det är säkert någon som kan det bättre, men det finns ju tre sätt som man måste ha en skyldighet för att du har ett svenskt medborgarskap Och en av dem är att om du har, jag har dubbla. Vad, vad gör du, ja, du får välja, du får, välja, du, får välja du, får gå, du får joina det andra laget om du vill eh, Värnplikten, då ska du infinna dig på en krigsplacering, ja. vad nu det, och det är om du har gjort lumpen då Det jag har jag inte, har inte. gjort Nej. Då finns det någonting, civilplikten. Och det är ju typ om du jobbar inom sjukvård eller att du kan bli placerad inom något som, som har med krig att göra. Men det är typ sjukvård eller typ eh, transportering eller whatever. Eh, det, och sen inget. finns det en, nej, men exakt, det tror inte jag heller. Sen finns det en tredje då, som är med, med, med allmän... eller och där. Mm. Där hade typ jag hamnat, och även tror du. Mm. För då hade vi fått göra någonting annat för att hjälpa till i kriget. Eller gå till våra vanliga jobb, bara för att se till att samhället fortsätter gå Och jag bara så här, ska vi gå in och podda då? Alltså det kan vi ju inte göra, vi kan ju inte komma, vi kan ju inte bara säga alla fortsätter gå till sina jobb, okej okay, om du typ jobbar med typ, säg att du typ är en eltekniker ja, och ditt jobb är att reparera telefonstolpar ja. Jag fattar att du måste du göra, tänk om mm. något bombat Men vad ska vi göra? Ska vi bara, du vi ska podda? Vi ska på event Vi ska på event ähm, Jag kommer de måste hjälpa mig ta en Exakt. bild, ja. vem fixar outfiten, vem fixar mitt hår, vem Exakt. fixar mitt smink? Vi ska, vi, vi ska liksom sälja in samarbeten, ja. publicera, Just göra det. klipp, planera dag, veckans content. Men det sjuka är att vi hade ju blivit av med vårt jobb. Ja, vi hade blivit av. Eh, och vi hade varit arbetslösa. Ja, men då finns det den, då, då, Inom den här tredje så innefattar det, eller att då kommer staten att matcha våran kompetens mm -hmm. med något annat som vi behöver göra. Det kan vara till exempel köra ut vatten, eller transportera saker mm. till folk. Mm. Och Min fråga till dig är då Anna, var tror du att, att du hade blivit placerad? Utifrån din kompetens. Men typ så såhär, hur vi får till sminket att hålla i det värsta möjliga. Men ingen kommer sminka sig i krig. Du menar, okay. du menar nej alltså, Men jo, alltså kanske med lite så här. Krigsmålning, alltså ah, såhär, ja, ja. Vet, de, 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 för de, under ögonen Vet du varför min... soldater har eh, mål här? Har du sett när de har det? Nej. Vet du varför de har det? Nej Du har sett att de har det, de svart ja, det är svart för att under. inte reflekterar någonting Ja exakt, de reflekterar mot ögonen, Just svin snyggt. bra um... Har du någon expertis kring det? <laughs> kan du göra någon supersminkning <laughs> så, så att de blir snyggt. lite osynliga? Jag kan göra det snyggt um... Ja men jag skulle kanske kunna dokumentera för framtida... men för helvete, gör något viktigare men jag har inget viktigt. Jag, jag, hade kunnat, jag, tänkte, jag hade kunnat göra vad som helst. Ja, men jag skulle kanske kunna laga lite mat. Ja, men det exakt, för det, det ingår också i den det här. Det kan jag. Ja, laga också. mat. Ja. Jag kan laga mat. Ja. Jag tror att jag ska definitivt inte... För det Och sjuk. kanske ge en, alltså så här, en komisk relief. Ja, du ska vara lite underhållare. <laughs> ja. Ja, det hade jag definitivt kunnat vara om, om de hade behövt det. Men du tar fram guran. Bara köra doing and jag, do, jag, do alltså jag, ja. jag, jag tror jag visar Jag tror går upp och säger mig som Jag tror att folk kommer uppskatta det. Mitt i den här mörka stunden får de se någonting ännu mörkare. Eh. Så Såhär, hörni! Vi har inte så här, så här, så här mörkt kan det bli. Stjärthål! Nej, nej, nej men. Det är också att vi fick se Chrisans stjärthål i helgen så yep. mycket. Japp, en gång. Eh så att, nej men, nej men jag, och jag tror att jag hade kunnat göra så att jag hade nog, alltså det är sjuka är att jag ser bara framför mig hur jag, hur jag skulle liksom, för att även om jag skulle liksom bli, säg att de bara säger 'men Christian fan du kan ingenting' Så att du får köra lastbil och typ, transportera mm. saker man tror ju att det är bara i fronten man kanske dör, men hade du varit i krig, alltså du kan ju åka på en smäll var som helst, även om du är i landet och gör någonting som jo, du tack. inte tror är farligt. Ja, Vi snackade om det, min kompis Matte han har ju gått lumpen, så mm. han måste ju bli säkert krigsplacerad. Aha. Om han blir det. Ja, och, jag, då. och då retar jag han jag bara oh, haha, det kommer du få göra. jag kommer få typ sitta och men, dela bil. ut mat i något sånt. Han mm. bara, ja, fast så kommer en missil och mm. smäller. Mm. Mm. Så sitter han i fronten, bara ska jag ta bästa så ska det ses. Ja. <laughs> Nej men det är så hemskt! Ja men det är hemskt för fan, jag vet att det är hemskt, det är därför jag, he jag, jag är, vad jag vill komma till med hela, jag också, jag får är du, Får inte du någon Jo, ångest? det är därför jag skämtar om det nu, för att jag tror att det finns en del av mig som inte kan, och det tror jag är ganska många faktiskt som jag pratar med, folk kan inte ta in det här. Nej. Och jag tror också det är därför de går ut med det här. Alltså för att vi måste acceptera att det kan bli så. För jag tror att det finns så många människor som inte ens kan ta åt sig det här. Nej. Jag har svårt att göra det. Ja, men snälla jag med. Sen så vill jag ändå någonstans tro att det blir ju så uppblåst när man hör det här och det förstärks av TV4 och det blir liksom ja, så här exakt. Men sen så vill jag ändå tro att så här, och det är väl det jag menar med att folk kan inte ta åt sig det här. Jag tror ju ändå att vi inte ska ut i krig. Exakt. Ja, men nej, jag, kommer och jag tror ändå att det här är ett sätt för dem, för den om vi ska med i NATO och höja militärbudgeten. Så när de säger då så här, men nu måste vi skatta lite mer, för vi måste, då kommer alla bara, ah, bra, nice, nice, nice. Allt för att slippa. Det är lite, lite så här: lite för att få med och befolkningen när Exakt. vi blir rädda. Exakt. Och jag vet inte, och sen om det är bra eller dåligt, alltså det vet jag inte. Nu har vi ändå bestämt att vi ska gå med i NATO, så det är väl redan bestämt då, Men jag väljer hellre att tro att det är därför, mm. än att det faktiskt är så att det blir typ krig imorgon. Mm. Absolut. Alltså jag, jag säger bara, jag är i mitt happy place, och jag kommer fortsätta vara där. Men vad förväntar du dig att jag gör om det blir krig? Alltså ingenting Christian jag förväntar mig noll av dig. Men ska du bara fortsätta i happy place ja. då? Ja. Forever and ever. Ja, jag vet, jag vet, jag kanske också går, vem vet, jag kanske också hittar mitt jävla happy place, kanske sitter och typ raidar, alltså så här. Ja, nej, det är, det är så surrealistiskt på något vis. Nu äntligen kommer all reality att dra igång. Jag är jävligt taggad för att nu på fredag börjar Love is blind Sverige. Mm. På måndag i UK börjar Love Island All Stars. Okej. Okay. I slutet av Januari börjar Vanderpump rules. I februari börjar över Atlanten. Vanderpump rules ska jag säga i år, tror du mig? Ja, ja jag har aldrig sett det någonsin i hela mitt liv. Ja, men du tittade men, på förra sången. Nej, efter att det här, vad hette, den här galningen, den här ja, då måste jag se det. Ja, det, är så det är bara för bra. bra för mig för att missa nu. Um, Nej, men jag, jag, jag är så sjukt taggad och det senaste i realitydramat som har blåsat upp någonting sinnes mm. är ju Salt, The Real Housewives of Salt Lake City, season finale. Det, var... de är, men de är ett gäng galna kärringar de där. Alltså, alltså, de är ju he är... helt bortom räddning alltså. Jo tack. Jo. Um, men det var så sjukt, för, för er som inte tittar på det ska jag förklara lite kort vad som har hänt. Alltså, det här är sång fyra vi är inne i, men har du inte sett, alltså, det är bara att hoppa in och börja titta. Du kommer inte ångra dig. Um, det är att, vi låtsas som att Exxon PH-spoiler, mm. om vi inte visste vem det var, Just det och sen så går den tjejen in i Paradise Hotel, är med i det. Sen börjar hon komma ut ur det, sen börjar hon nästla sig in i hela den här PH, Exon Beach, hela den här klicken. Klungan av människor. Hon ja, börjar jobba sig in i de här klicken, samtidigt som hon fortsätter med sitt hemliga konto. Det är det som har hänt mm. i Real Housewives av Salt Lake City. Men nu har ju de här fruarna fått reda på det. Att den här Monica har alltså haft ett konto, ett hemligt konto där hon har exposat de här kvinnorna mm. och lagt ut så sjuka grejer om dem som de såklart blir jättearga över. Mm. Och nu kommer det fram att hon sitter här på en middag med dem i Bermuda för de har tagit dit henne för att fira hennes födelsedag. Mm. För att vara snäll med henne. Ja. Och då är det proof, Receipts timeline. Everything, alltså det är allt har de fått fram för att bevisa att hon är den här reality van människan Som använder då sitt konto för att sprida in, inner-click-nyheter. Och Som hon får reda på och allt, exakt. Men har hon tjänat några pengar på det här då eller? Um, no, Varför har hon inte gjort inte. det? För hon menar att hon har ju att hon har gjort det för att liksom de förtjänade. Att till okay. exempel Jen Shaw som hon tydligen skrivit väldigt mycket om, att hon bara, ja ah, men Jen Shaw hon lurade massa pensionärer på deras pengar. Okay, hon ja, sitter i fängelse nu. Ja, och det, <laughs> men det, den historien är ännu sjukare ja, än den Ja, och det var där vi började i Sondex, ja. i säsong 1. Snacka Så att hon har exposat allt det, det finns liksom ljudfiler. Men från det är för väl hon... inget koncept hon har gjort det? Jo, men för att hon var hennes bästa vän. Och jobbade för henne och allt. Alltså det handlar ju om att mm. man nästlar sig in i de här grupperna och sen skapar ett hemligt account och lägger ut allt det. Oh. Jag bara, och nu på onsdag, så att igår, för jag som lyssnar direkt på torsdag, mm. är första delen av reunion. Jag längtar så mycket. Att det här har blivit så viralt, att på Golden Globes så satt alltså, så Jennifer Lawrence, allt hon gjorde var att gå från intervju till intervju och bara har ni sett Salt Lake City, the final? Och imiterat hela den här proof, receipts, timeline, everything! För hon och... Alltså det är så jävla stort ja. och så galet för det är det sjukaste som har hänt i liksom, reality, TV, historia mm. mm. Okej okay. ja, För mig tror jag för det inte låter som absolut lika illa som hon som blåste panschen för hon har ju bara infiltrerat på något vis Hon har väl inte, har väl inte sagt sånt som inte är sant? Jo, det ah, okay, har hon gjort okay. Jo, jo. Hon har för sagt att smutsa det så här. ner vissa? Ja, hon har liksom okay. sagt att så här, deras män har massa pojkvänner på sidan om eller... Deras män har pojkvänner? Japp. Yep. Okay. Eh, och hon har sagt riktigt många sjuka grejer. Och det här motivet varför hon har gjort det här, är det egentligen bara för att få liksom mer fame anonymt då eller? Jag eller vad... tror väl det. Alltså, jag tror hennes motiv är väl också lite att så här. Uh, ni är inte så bra som ni vill få att framstå. Okej, okay, hon, vill, hon, vill, hon vill exposa ja. för att, för att så här, ni ska inte tro att ni är så jävla bra. Exakt. Okej, okay, okay, fattar. Uh, men då är, då är hon ju egentligen inte kompis med de här människorna. För det nej, hade men du hon, aldrig gjort. Nu, nu blev hon ju typ det. Och nu säger hon att, hon att det är flera personer som styr det här kontot och att hon har bara attackerat den här Mm. kvinnan som sitter i fängelset nu. Mm. Um, en, enkelt offer! Jag, jag har bara hette. tagit den här värsta som blåser gamlingar. <laughs> Exakt. Men nu i Reunion så ska hon ta, ta med sig en sån här min Girls burn Book. Och då vet man ju att det kommer stå massa mer saker. Som jag vet inte vad min Girls burn Book är. Har du inte sett min Girls? Alltså jo, Filma. någon gång, men jag vet inte vad Men då hade de så här Burn Book där de liksom skrev all liksom skvaller om här Oh my god, Kathy loves girls, uh -huh. Och så har hon tog med sig en sån om varje person som kommer att vara med på Reunion. Aha, uh -huh. oh jävlar, alltså okej. Okay. All right, nice. Jag kan tänka mig att du kommer inte missa det. <här> Nej. Alltså När släpps i, det då? Imorgon. Jo, jo, men vilken tid? I, det, alltså, det är, det är natt. Så ah, okay. imorgon på dagen så har jag det. Jag vet inte hur jag ska liksom Förbereder? Nej, exakt. Nej. Men det är lika stort för mig som allt annat. Ja, jag, fattar. Men, ja, jag är jättetaggad på det, men jag också, det äh, låter fakt det är fakt Jag kommer faktiskt fakt se den här reunionen. Äh, jag kommer se när hon stökig. sitter och tjatar. Ja, det måste jag göra. Äh, men på fredag blir ju Love Island. Nej, inte Love Island. Love is blind. Just det, ja, men det, det, det ska bli intressant att se. Alltså, jag vet inte så mycket om det än. Det känns som att vi kan inte prata så mycket om det förrän vi faktiskt har sett ett avsnitt. Men jag tycker att från vad man kan se om deltagarna så tycker jag att det ser ut att vara en bra cast. Det är ju äldre, det är inte så ungt. Alltså utseendemässigt ser det bra ut tycker du. Ja, eller inte bara från informationen man får. Alltså ja. ålder, namn, så. Ålder, namn och utseende så ja. ser det bra ut. Ja, jag tycker ja. det. Ja. Jag tycker det ser um, ut att vara möjligheter för allt. Just det. Um, så det är jag väldigt, väldigt, väldigt taggad på. Sen också kul att Edvin Brom äntligen erkände att han är såklart programledare för Rätt. Just det. Vet ni vem som är från Love is blind? Ja, Jessica Almenäs. Ah, okej. Okay. Jo, vä vänta. Är inte det hon som kör... Gud, alltså jag måste kolla upp vem det är. Jag tänkte säga, är det inte hon som kör Skavlan? Nej. Men jag vet, alltså jag... Uh, Swedish Jessica Almenäs <laughs> Det var för mig, det var inte vad jag förväntade mig Jag är så jävla dålig, nu kommer folk skratta jag, vet, jag, jag hade inte koll på vem som gjorde Skavlan där, det är någon jättekänd programledare också Ja men det är Karina uh, Högfeldt Precis så kanske hon uh. vet. Jag hade ingen aning vem hon var Men det säger ju betydligt mycket mer om mig än någon annan yeah. Men okej, okay, men Jessica Almenäs, okej, okay. nice uh. um, All right, och, och Edvin kör Bachelor, rätt? Just det, bachelor och nästa red, tre gång ja. så du? Jag tror det kommer vara i vår. Aha, men jag det är undrar... Så pass ja, men Bachelor tänker jag måste komma igång snart. Bachelor tidigare kanske? Det borde vara det. Oh. Tycker jag. Oh, som de gjorde ju den rätt så snabbt. Oh. Med han Rasmus. Just ihåg, det, jag och stämmer. Med. Oh. Men vill du veta om du är kul i ja. realityvärlden? Ja. Kommer du ihåg Bachelor Sia, Han som hittade sin tjej oh. och sa Amara i Hellovisions oh. hejdå. Mm förlovat sig med henne oh, nice. och väntar barn med henne. Men shit, det vart en fullträff. Man kunde nästan tänka sig det med Sia. Han, han och den där tjejen kändes väldigt seriösa på något vis direkt. De kändes helt rätt. Men de hade väl träffa varandra innan också? på något Ja, där. exakt. Ja, det var ja, ju lite, lite grann så jag lite tänkte. Lite att det var. Det var. Ja. Men det är så mycket folk som är gravida nu. Mm. Alltså, för mig så är det en ny graviditet varje dag som jag får veta om. Mm. Typ. Ja. De, de, folk är helt galna. Ja. Och jag vill bara att vi ska lugna ner oss lite. Och andas. För, att jag, det är för, för mig är det för mycket barn och graviditeter just nu. Ja. Det är vad jag vill bara säga det. Ja, du tycker ja. folk du, du känner att du måste bestämma. Du måste Men jag blir göra stressad. Något, Men blir du stressad för att du själv vill bli gravid? Eller bara... Nej, för att jag inte har några vänner. <laughs> Okej, okay. det är det det handlar om. Ja. Okay, så att alla ni som vill ha som inte är gravid och vill ha en ny vän, ni kan höra av er till Anna då Jättegärna, för att jag har på riktigt två Men du har så mycket äldre vänner? Exakt! Eller ja, min ålder vänner många som ska bli gravida, ja okej, okay. var då Det är väl inte så många just din ålder som är gravida? Eller? Jo Jessica Ja? Min ålder Just det Alla dem Okej, okay. ja ah, men Jessica och alla dom. Ja, men Jag kan inte name dropa ah, på alla ah, Nej men jag fattar, nej det kan du inte göra Nej, nej. exakt Kristians, fundering fundering, Kristians, fundering, fundering. Alright, eh, vi går in på Krilles fundering. Yes. Den här är ganska bra eh, Den första frågan är ganska dålig faktiskt eh, <laughs> Vem är det svarta fåret i din släkt och varför? Det är ju jag. Ja det är du. Ja. Men det är också min släkt, tre personer. Ja exakt. Så Jo oh, men det är, du är lätt i svarta fåret. Men varför är ja. du men det? Men, men det är också så här: man kan inte säga att min lilla syster svarta fåret Var hon är bara 12. Ja. Alltså hon men... inte har inte blivit en liksom, fullvuxen. Än. Nej. Och då vet man inte riktigt hur hennes personlighet kommer vara. Nej. Men jag är ju bara så lik min mamma. Ja, fast du är liken också på något vis. Men... Jo såklart, men jag menar jag är ändå... Ja. Jag vet inte, och du är ju det i din familj. Men, ja, men jag tänkte, min släkt är ganska stor, så om jag ska tänka så här. om jag tänker hela min släkt. Är det sant att, att det alla finns... tror att man själv är svarta fåret? Det är det, det, det jag menar, det är det jag ville komma till i den här frågan. Är det så att man bara... För att, jag menar jag, men vad jag... är så annorlunda. Ja, och jag har ju, jag har ju absolut den mest, den mest, an, den mest o... Vad säger man? Konventionella ja. karriären. Av, men och tänka, vardagen. Jag måste tänka, liksom, det finns ju andra, jag har ju en kusin som liksom är värsta datahackern, det är ingen annan som är det. Hacker tror jag inte att Nej, men inte hacker, det. men Nej. alltså såhär. <laughs> men jag menar, min, min släkt, de flesta har ju ganska vanliga Unquote, vanliga jobb och lever ganska vanliga liv. Ingen är liksom... Men å andra sidan skulle man kunna säga att du har ett, helt ett jobb du är gift, du bor i Stockholm, du har också är rätt så, alltså i så fall då vanligt ja, liv kanske på helt, det sättet. Helt, jag är också egenanställd jo. så att det blir inte liksom ett Men är det bara vilket jobb du har? Nej, ja men och att så här, det finns. jag har ju inte så många entreprenörer Tror i min släkt. Som liksom, de flesta är ju liksom anställda, det är inte, så, inte så många som är såhär... Men jag tänker personlighetsmässigt, Personlighetsmässigt. Jag tänker att det är mer en personlighetsdrag att vara svarta fåret. Att man gör det de flesta inte brukar göra. Ja, men Det är ju också, det är också ett val. Det är inte bara personligt, Det är bara att man gör val. Du kan ju jo, ha... men jag menar att så här, ifall vi ska eh, ta upp mat på en tallrik så, tar, alltså, så gör du, du gör allt annorlunda hur ah, alla andra det. gör det. Mm. Nej jag tror att jag är svarta fåret, jag måste säga mm. det. Mest för att jag inte tycker att de andra är svarta får. Jag tycker att de flesta som jag i min släkt, de går nog efter, de är nog ganska mainstream. Mm. Jag är på ett sätt också mainstream, men jag är nog minst mainstream. Men det kanske är så att man, alla, man, alla, man tycker att man är svarta får. Exakt För att man är liksom, oj oh, jag är huvudpersonen i livet. Exakt men, det, men om någonting så är det väl kanske få fåren för att du gillar inte natur och så på samma sätt som all, hela din Nej ja, men gör. det är faktiskt sant. men Det, det är mest på min pappas sida. På min mammas sida tror jag det finns många som inte gillar det heller. Natur ja. och sånt där. Ja, alltså jag tänker bara mest din direkta familj. Alltså pappa, mamma, syster, Aha. bror. Ja. Då är det ju det. Mm. Vilken typ av musik står du verkligen inte ut med? Vid vilka tillfällen lyssnar du på musik? Vilka tillfällen alltså. Ja men börja med den första, vilken står du inte ut med att lyssna på? Jag står faktiskt jag skulle aldrig stå ut med en sån här growl, growl death metal typ. Ja, alltså fy fan. Och jag står inte heller ut med den här rave musiken Då är det, duka duka duka, duka duka duka, duka duka duka, duka duka duka, och så fortsätter det så. I 15 minuter och så händer det. Du blir inte medtagen på en resa. Utan du är som att du står och väntar på perrongen Det är ungefär det, alltså det är bara samma sak hela tiden Det var ett nytt sätt att säga på, men ja, exakt Ja men alltså musik, en låt är ju, en, du tar ju mer av en dynamisk resa De här, de här låtarna är ju bara det du gjorde, och så bara Vilket musikaliskt geni här Ja Ja, nej, och, och growling, det gillar inte heller skrik och håll på och vi, När lyssnar du på musik då? När jag är ute och super så jag lyssnar typ alltid på musik, jag försöker typ alltid jag, gör jag lyssnar saker på lyssn ljudbok ja. Eller podd Ja så du gör du mest mm. Jag lyssnar alltid på musik när jag sitter vid datorn Det är nästan liksom, det är liksom jag koncentrerar mig bättre när jag har musik i öronen mm. När jag tränar eller när jag festar Ja, nu tränar jag festar. Och jag har verkligen en lista som är tränar ja. eller festa, vem vet? Jag kan inte lyssna på sån här riktig balladmusik Nej. Som alla andra människor bara såhär Åh, oh, hon har så fin röst eller han har så fin... eller så här, han sjunger så bra och så det enda jag hör är såhär Det finns typ ingen musik, det mm. finns bara typ en pianostråk och så någon som bara Alltså sjunger, man hör såhär okej okay, du sjunger typ Du är så jätteduktig men det låter liksom Det är ingen liksom symfoni av instrument och saker som liksom flyter samman Det, det kan, jag kan verkligen inte lyssna på det Nej, du har alltid varit lite emot Wallander. Hellre deathbrow metal. Alltså mycket hellre. Men just sådana otroliga ballader där det inte finns några instrument. Och det bara är liksom en... Det får jag gärna, jag det får, gilla. Men, fast du gillar såhär Jason Rass. Ja men det, ja, men alltså det är det exakt, men det är, är ballader, ja. ja. Men inte typ så här. oj nu ska det vara jag och typ ett piano. Mm. Men det beror ju såklart, det beror verkligen på men du vet så fort jag har en ballad på mello Ja nej det, näst, är det, det går hatar inte. du Det går ja. inte, det är nej, helt omöjligt mm. Så det, det tror jag men, det, men där håller jag med om att jag gillar faktiskt inte heller så mycket ballader på nej, jag, har, jag tycker bara att det förstör musik uh, Och annars jag lyssnar också på musik Ja men när jag sitter och jobbar, uh, när jag är ute och, alltså på, och festar som du och <laughs> även träning Träning tror jag alla lyssnar på musik Det är typ nej, det ska det bevisat. finns ju många som lyssnar på Ljudbok? Ah, ja jag brukar också Honk. lyssna på Mark ja, Douglas Jag där. menar ju att du lyssnar inte så mycket på musik mm, Nej det är sant, <går> konstigt ja. Skulle du hellre gifta dig med en fåfäng person eller med en slusk? <laughs> ja Obviously slusk Skulle du seriöst göra det? Men du är ju ett.. Inte jag men slusk, Jo men det låter så jävla Men du är ful. inte fåfäng? Absolut så att inte Så om det är något av de två så är du mot ett slusk? Men va? Kristian, du, äh, du hukade dig, särade på skinkorna och fes oss i ansiktet. Men det har ju ingenting att göra om man är fåfäng, det har ju att göra med att man är sjuk. Du är ett slusk! <laughs> men det har ju inte att göra med det, det har ju att man har mentala alltså, problem. Det är att du har en skada någonstans på hjärnbarken som inte går att reparera. Det har ingenting att göra med att jag är fåfäng eller Men, slusk. Du, men du fiser på mig, du... Har också alltså. med hjärnskadan att göra. <laughs> ja. Ja, men tycker du att jag ser ful ut? Alltså det, det handlar Nej, men ju om Fäng, alltså Nej, men slusk, du bryr dig ju inte, inte ut Nej men du bryr dig ju inte, fast ibland är du smutsig. Alltså jo. Du ja, är ja, jag det. är väl, alltså jag, jag Men typ när jag var i PH var jag ju mer fåfäng än ett slusk. Ja, du, ja framför en kamera är du det, men i privat, i ditt vardagsliv så är du ett slusk. Och det är det jag har gift mig med. Jag tror att jag hade valt fåfäng person yeah, No shit! Men alltså jag tror inte jag ser jag, mig själv yeah. som ett slusk, jag tror väl det är. Jag tror att, jag tror att ja, du är ju definitivt fåfäng, men du yeah. är absolut ändå, du har ju liksom en gräns där du liksom Alltså du har ju en gräns också där att här, du kan ju verkligen också inte bry dig om ditt utseende om du vill Sen tror jag att du har liksom det här med att såhär, du kan vara helt fixad, du kan se perfekt ut och sen går du och svär för att det är typ något fel på högra sås ögat sträcket man bara va? Vad är det för jävla streck som ja, är men fel? I, ja, men i helgen gick jag gick ut i Uggs gick ut och svor över det. Det är det. Jag, det, där, det fattar jag ju inte. Så det, på det viset ja. är du ju fåfängd. Men sen, sen så har du ju också en sida där att säga ja men du, du, är inte så att du liksom, jag tror att det finns många som har det värre. Vad ja, du det? ja, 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 alltså på spektrat är absolut fåfäng. Ja. Absolut. Och jag hade ljud. nog valt att gifta mig heller med en fåfäng än ett slusk. Ja, och jag trodde att jag skulle gifta mig med en fåfäng person, men jag gifte mig med ett slusk. Jag ser fortfarande inte mig själv som ett jävla slusk. Men Christian men, inte så, ja, men jag ser inte mig själv. Alltså att du säger att jag är slusk, okej okay, fine, det är ju din bedömning, jag kan ju inte ta bort vad det, Men jag ser inte mig själv som ett slus Alltså jag är... Alltså, jag är, jag är Nej, någon, men där går du i ditt happy place och bara förnekar, förnekar, förnekar. Men det är så kul, för att när vi pratar om det här, absolut, om du och jag ställs mot varandra, då är det väldigt svårt. Att kalla oss båda fåfänga. Det är väldigt svårt. Folk hade, som känner oss hade inte heller kallat oss båda fåfänga. För det går inte när man står bredvid dig. Men jag är ju inte heller ett slusk. Alltså jag vägrar tro att folk i vår närvaro skulle se mig som Nästa ett slusk. Nästa middag, då frågar vi alla, är Kristian ett slusk eller fåfäng? Ja det kan vi göra faktiskt, men de kommer bara, de, ingen vågar säga emot dig. Det är också, jag stör som fan på det, ingen vågar säga emot dig, det är bara jag som vågar säga emot dig Det var så jävla sjukt, jag blir så jävla förbannad, vi hade, jag slog, vi, det var en, en fråga i helgen om ett par datum som vi skulle göra en grej och då sa jag till Anna så här, Jag eh, vi kan och vi kan göra, vi kan umgås med de här vännerna, det är x datum för att y datum så ska vi göra det här Anna bara nej, du har fel på y datum, då skulle vi göra z datum och jag bara nej Anna det var y datum, du bara nej det var z Börjar alla runt bara nej det är z Anna har rätt Jag bara nej alltså nu har jag faktiskt rätt och så alla bara nej och du bara nej men Krita du har alltid fel, det är z Okej, okay. gissa vad det var det var yr Och det är att ingen vågar i vår omnejd säga emot dig. Men då, men jag alltså, blir så jävla irriterad så det men alltså, ingen alltså Då hade jag sa, man att måste jag var med den som kommer vinna i längden. Ja, men, Och den som man är mest rädd för. Jag. Om, om, jag, vi ska hålla, om vi ska handla om vem som överlever i en fight, om vi ska döda varandra, så vinner jag. Jag fattar inte, jag är alltid den förbannade uppförsbacken. Eh, så ni fattar. Ja, jag säger fortfarande att jag hade rätt också. Ja, det var det sjukaste, det spelar ingen roll Jag har alltså bevis på att jag hade rätt och Anna accepterat det Då hävde hon ändå att det fanns en miss i en viss som gjorde att hon hade, hade, hade rätt ja. Jag, jag den hade den personen rätt. som kommunicerade personen sa som det som fel Så Anna hörde rätt ja, det är fatt, Jag fattar fortfarande ja, jag, jag har lagt ner det där Vilken är den bästa oh. överraskningen du upplevt i ditt liv hittills? Har vi inte haft den här frågan hundra gånger? Det känns som det va? Ja, överraskningen är ju när jag friar Ja och min bästa upplevelse, det är när jag fyller 30 Ja, ja. Så, det, var, det är otroligt vilken bra, nej men förlåt den här frågan hade jag råkat ta flera gånger Ja, nej men det gör inget, det var ändå bra Ja, men det får, det får man väl säga ett ganska bra avsnitt för att vara första, första, dagen, första avsnittet på året. 2024. det 2024 var... Får man avslöja din nya hemlis? Nej, Okej, okay, nice. min nya hemlis kommer senare Okej, okay, nice, det kan ni, det kan ni, det kan ni det kan jag... Skriva upp. Ja. Um, men på fredag då vill jag att ni alla som lyssnar börjar titta på Love is blind för att nästa vecka pratar vi om allt som vi har sett och vad som har hänt. Oh God, mm. Supertrevligt. Hör så ni? vi hörs igen nästa vecka. Det gör vi. Tack och hoppas så ni har haft ja, en fin start. Ja, hoppas att ni har haft en jättefin start, Ett bra jul och ett gott nytt år. Och <laughs> vi håller våra tummar för att det inte blir krig. Eh, och så hörs vi nästa vecka. Annars kan ni bara alltid gå in i ert egna Happy Place och ja, förneka. Puss och förneka. Jag Anna. kram. Hej då.